Man lär sig hela tiden. Steklar som flyger ut och tar livet av små insektslarver som skadar tomaterna. Nej, imponerande. Från det här med datasystemet och bevattningen och hela den biten. Såna grejer är trevligt. Du, från tomater till datagrejer nu. Just det, nu är det matlagning. Ska jag ta fram lite kött? Nej, det väntar vi med. Vi väntar med köttet. För det ska ju nämligen bli ox. Nej, det ska inte bli ox, det ska bli kalv. Just det. Jag sa lite fel där, men det är ju som det kan bli ibland. Var det med vilje eller? Men du, var det med ovilje? Nej då, jag skojar lite med det. Mm. Kalv ska naturligtvis bli. Du talade ju med Margareta innan också om hur man lagar till kalv på bästa sätt. Just det, och så ska vi då visa lite grann hur man kan göra för... Det var ju en förfärlig massa grejer. Jag tänkte att jag skulle ställa till det lite grann här, det känns skönt. Vi ska göra en liten dressing. Till den här rätten. Ja. Och i snabb ordlag så är det så här att vi ska göra en grillade tunna skivor kalvytterfilé som vi grillar på den där. Mm. Och då använder vi bara lite olivolja. Mm. Och sen så till den här så ska vi ha en rucolasallad. Det är den här oerhört trevlig. Mm. Rätt så speciellt, men rätt så speciellt. Det var inte så kul heller, men vi kan ta fram ett mer representativt blad. Det ser lite grann ut som maskrosblad i formen. Ja, just det, så här. Och växer som ser höga, det, Rolf? Ja. Höga sådana här små fina växtgrejer. Precis. Och då ska vi ha den här dressingen. Men vi ska även då ta in den svampen som vi har nu. Nu vet, ute är det Karl Johans svamp, kantareller och lite champinjoner ska vi ha. Som vi fräser upp och så lägger vi det på den här rucolasalladen. Och sen så dressar vi då med den dressing vi ska göra. Grillar kalvskivan, lägger på den. På med lite parmesanost. Och lite mer dressing. Jättebra. Börjar vi med dressingen. Börjar vi med en gula, va? En äggula. Varför har vi äggula för? Ja, det är för att man måste binda den lite. Ja, det är något ämne där i äggulan som är bra för att binda vätska och olja. Just det. Vad heter det? Ja, det är väl bra med gula. Häll på den. Ja, och så tar vi lite grann vinäger. Vad heter det? Balsamvinäger. Ja, men det är äggulan. Lecetin. Lecetin är det, ja. Den gamla lecetin. Naturligt ämne i äggulan. Mm. Vi tar lite riven parmesanost så här. För det här sätter då en liten trevlig piff på det här. Sen så ska vi ta, du kan ta en liten skvätt vatten också, för vi igång hela processen. En liten skvätt vatten. Mm. Sen har vi då de här, ser du, sardellerna här med lite kapris i. Så tar vi ett par tre sådana i oss och det sätter oss lite stuns i det här. Man kan köra med lite ansjovis om man vill det, för vi ska ha lite socker sen. Sardeller är ganska speciella om man säger så. Ja, det är de. Här har du vattnet. Thank you. Då tar vi lite skvätt så. Ja, lite så. Jag sa ju det att vi kunde ha man kan ha ansjovis om man inte får tag på sardeller. Mm. Därför att det finns en sötma i dem. Mm. Och det är också lite pikant smak på dem. Men de här sardellerna är ju salta. Öka. Takten. Mm. En, två, tre stora oliver. Tar vi. Mm. Så tar vi på locket och så kör vi upp det här. Så. Så tar vi då lite olja. Ska du ha mer vatten här? Nej, du kan slå i lite grann till här. Tack, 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 tack! Så. Tar vi upp den här och så på med det locket. Och sen så slår man för lite grann här åt gången, va? Som en tunn liten stråle. Så man får igång bindningen mellan vattnet och fettet, va? Detta är då vanlig rapsolja. Nu ökar vi takten. Så, och så tar vi lite grann olivolja. Det här kommer man med mycket bra. Vi tar lite mer vatten. Jo, det tror jag säkert. Nämligen, får jag fråga dig? Det blir det som en majonnäs här i princip. Va? Och när man häller i lite vatten så tunnar man majonnäsen på en gång. Kan. Stäng av den där, det är svårt att prata. Hur mycket vanlig rapsolja hade du? Ungefär en och en halv deciliter. Och bara några stänk av olivolja? Ja, men därför att den här är rätt så kraftig, den här oljan. Mm. Första pressade oljan. Och har man bara den så blir det för maffigt, va? För maffigt. Mm. Mm. Vitlök ska vi ha i. Två klyftor. Är du klar med parmesanen? Ja, du kan ta i lite grann till, för det blir aldrig fel att få för mycket. Vi tar ytterligare en liten skvätt. Utav den här. Sen tar vi upp den i bunke och sen så tar vi då och tunnar den en aning. Så, och sen så ska vi då ta lite basilika, lite färsk basilika. Så basilika nere där, ja.
Senapen har du inte haft i nu? Nej, det väntar vi lite grann med. Ja. Tunnar vi med lite vatten. Och så en liten sån bara, en liten tesked. Så, då är den klar. Nästan klar. Så, nu har vi lagom konsistens på den, va? Mm. Så. Sen tar jag då till en liten gnutta socker. Och sen så ska vi då ha en gnutta salt. Känner du lite grann av sardellerna, vitlöken och basilikan och parmesanosten? Känner en del av det, ja. Mm. Hur verkar det då? Det verkar bra. Mm. Salt och peppar, va? Mm. Så kan du använda din ballongvisp där, Tun. El ballongo. Ska den stå lite svalt den här nu, eller? Ja, den kan du sätta under så länge. Mycket gott. Beno. Kylen. Lite ostsmak, lite kryddor, rätt hög smak, lagom sälta. Och så en liten gnutta socker. Så, kom igen nu. På med spisen. Spisen. Nej, fel. Är det fel? Sätter jag på fläkten. Så, för nu ska vi steka lite svamp, va? Eller rättare sagt sortera eller fräsa lite grann i smör bara. Vill du att jag ska fixa till dem? Just det. Nu får du tänka på det här när man steker svampen. Så krymper de lite? Nej, men att de har ungefär samma storlek. För det är lite dumt att lägga i en sån stor champignon och en sån liten. Men vill du ha det i fjärdedelar eller vad vill du ha det? Ja, titta vad det här är så fattar du vad du ska skära det. Okej. Då blir det åttondelar. Det blir perfekt. Just det. Så ska vi då grilla kalven, va? Ja. Nu delar jag de här lite grann också, de som är lite för stora. Nu ändrar den färgen här lite grann, va? Du ser det varma här ute i kanten med det i mitten, men vi kör i dem nu. För det som händer nu är att detta här blir väldigt varmt fort, va? Och när det gäller smör så får man vara lite försiktig. Och svampen är ju lite rumstämpare. Ska inte den i lite före? De är väl lite större, va? Det tog du all. Ja, okej. Okay. Alltså, vad är det för mycket, tycker du? Nej, men ja, det kan man ju ta lite där lagom av varje. Så där blir bra, då. Jag trodde nämligen att du hade mätt upp och portionerat. Ja, att det helt... Håll dig i grejerna. Ja. Så. Jag blir så nervös när du börjar kritisera mig. Så att jag tappar ju allt vad jag har hemma. Så. Men de ska bara precis värmas lite. Vad är det här? Det här är kalvkött. Just precis. Kan du säga vilken del är det? Ja, det är en ytterfilé. Ja, mest visst är det det. Just. Men den har du då skurit i mycket tunna skivor. Vi kanske ska visa hur tunna skivorna är, om Rolf ser det där, eller ska Kia se det där uppe, så va? Mm. Ser du? Så tunna skivor är det ungefär. Just det. Så tunna så blir de inte. Nej. Och nu har du lagt dem i lite olivolja. Just precis. Och då är de ju... För det som händer, det som ofta händer när man grillar det är ju att det fastnar på grillen, va? Och det fastnar även om man oljar dem. Men det är inte så farligt om man har lite olja på dem. Nej. Du, nu är det ju inte alla som har sån här grill hemma. Nej, men då har man en grillpanna kanske. Om man inte har en grillpanna? Ja, då grillar man inte. Nej. Enkelt, va? Det grillar inte du. Nej. Men du? Vi får lägga på en spets. Men man kan ju naturligtvis göra den här rätten också i en vanlig stekpanna. Ja, men då blir det inget grillmönster utan det blir ett stekmönster, va? Nu var det ju så att Margareta visste inte riktigt när kalven var klar, va? Just precis. Och det ska vi reda ut nu. Och som du sa, ja, det redde du ut innan till. Jo, men alltså konkret här, va? När man nu tittar på detta här, vad som händer här med grillningen, så ska köttsaften komma upp ur köttet när det är såna här bitar som ytterfilé och så. Är det inte lite svårt att se när du har olivolja på? Nej. Det är ingen fara. Det kommer att visa sig så småningom här. Mm. Den börjar bli lite genomstekt där borta. Varför det? Ja, den är ju tunnare än de andra. Just precis. Lektion 1 då. Stänger vi den? Så. Om man nu tittar igenom här så ser du att nu kommer köttsaften, så du kan vända den också. Kommer lite rött. Just det. Och den. Kan du också vända. Så, sen bryter vi salladen så här så man får lite lagom. Det ser rätt mycket ut av den här salladen. För den här rocolan är så karaktäristisk så att... Så börjar vi då lägga upp rätten, va? Det här är ju en oerhört, nästan oförskämt enkelt. Men det ska ju vara lite enkelt och lite fräscht, va? Lite granna utav den här Karl Johansvampen, kantarellerna. Jag tror vi flyttar fram den lite där, för den ligger ute på kanten. Sen så tar vi bara den här dressingen och dressar lite grann.
svampen. Den vill du inte ha med där, va? Så. Jag börjar... Och nu är det då salt och peppar på de här. Det här, du vill inte ha gräsleken förrän vi har lagt på köttet? Alltså. Nej, men bort med dem nu. Okej. Okay. Ja. Jag trodde jag skulle göra något bra där. Men... Så. Och sen kan man då lägga på en lite grann, som en liten garnering på toppen med de här svamparna. För att understryka innehållet utav rätten, va? Är du med? Och så bara lite grann sådär. Stopp, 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 stopp. Och sen så lite grann utav den rivna parmesanosten på. Den har du rätt så enkel och smakfull, elegant liten höst. Ja, det är underbart. Det är underbart. Fyra sådana, tack. Fyra sådana. Färdigt för idag. En fantastiskt trevlig liten rätt igen som du har lyckats med. Det är ju helt otroligt vad du kan komma upp med. Vi hittar på lite grann. Nästa vecka, när det är måndag igen, när klockan är 17:45, så är vi tillbaka. Och då ska det bli... Potatis. Ja. Potatis. Potatis. Mm. Mm. På ett lite annorlunda sätt. Ja. Men vi ska använda potatisen på... Som sagt, ett annorlunda sätt som man kanske inte hade räknat med. Nej. Riktigt. Men det får vi se då. Det kommer vi till då. Se oss igen nästa vecka. Då är vi tillbaka. 17:45. Hej då. Hej.